För Jesus kunde ändå förvandla vatten till vin. Han måste ha varit klassens langare på högstadiet. På fredagskvällen så stod Jesus här på skolgården, eller utanför skolgården, och förvandlade vatten till vin till traktens ungar delar ut så här. Och det står ju inte någonting i Bibeln om Jesus kunde förvandla vinet tillbaka till vatten. För det skulle vara så himla praktiskt om polisen kom. Och säkta, vad har ni där egentligen? Nej, men det här är vatten, så du. Det är sant. Jag kan gå på det. Jag kan bevisa det. Kolla. Moses! Moses. Kom och dela på det. Absolut. Det är vatten. För Moses kunde dela på vatten, men inte på vin. Det är sant. Rent kemiskt. Han måste kunna dela på vattnet som finns i vinet. Precis. Ja, yeah, just det. Men det skulle bli druvsaft kvar i mitten. Och då skulle polisen se det och Moses skulle åka dit. Exakt. Ooh. Men Jesus måste ha varit tonåring som alla andra någonstans, fast med den här superkraften att kunna förvandla vatten till vin. Alltså vad misstänksamma hans föräldrar måste ha varit när Jesus var tonåring. När det är lördag kväll och Jesus är på väg ut i hallen med två dunkar. Och Josef kommer ner för trappan, för de bor uppenbarligen i villa. Professorstaden bodde de i, eller hur? Guds son, för fan. Och Josef kommer ner så här: Jesus, vad har du i de där dunkarna? Och Jesus är ju tonen så här: men sluta, lägg av, du förstör mitt liv, du kränker min personlighet, sluta. Hallå. Fuck you. Du ska fan inte hålla på, för du är inte min farsa.